Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel. Dagens film är The Northman. Filmen i korthet. Ja, det är i storhet sagan om Amleth som är prins, son till kung Arvendil av Raftse. Det vill säga Korpön på fornnordiska. Efter en ritual i Odens tempel så mördas kungen av sin maktgiriga bror Fjölner. Och Amleth måste fly till havs. Han svär hämnd på sin farbror för att befria sin mor Gudrun från sin mordiska farbrors klor. Amleth lever då som plundrare i en vikingahär i rusernas land, Gårdarike. Det vill säga, jag tror att det är dagens Ukraina. Och som bärsärk då plundrar han en by men påminns om sina eder och får en profetia om sitt öde. Han förklär sig till träl och blandar upp sig i det krigsbyte som ska skickas till Fjölner som har förlorat sin makt och nu styr över en gård vid vulkanen Hekla på Island. På resan dit så träffar Amleth den slaviska prästinnan Olga och tillsammans så bereder de hämnd. Det är bra summerat. Vad kan vi säga om skådespelarnas insatser? Ja, jag tycker att det är väldigt intressant hur dialogen är skriven på ett väldigt ålderdomligt och poetiskt sätt. Med känningar i stil med de gamla nordiska sagorna. Filmen är ju skriven med hjälp av Sean som är en av Islands stora författare och poeter. Som kanske förklarar en del. Och det är rätt imponerande hur de har lärt sig att recitera ramsor i fornnordiska och slaviska. För det är ju liksom språk som är mer eller mindre utdöda i modern tid. Men att man ska liksom behärska det här i dramatiska scener. Liksom det krävs mycket. Ja, det påminner ju väldigt mycket om Witch. För där var det också väldigt fokus på hur de talar som. Så en gammal engelska. Så. Ja, det är ganska märkbara dialekter på skådespelarna, om man säger så. Och det är ju för att man har ju att göra med danska och svenska skådespelare och sådär. Men så andra har ju fått liksom lära sig hur de ska prata. Jag tycker att Anya Taylor, hon har ju lyckats väldigt bra med det där, men hon verkar ha liksom en förmåga att liksom fånga upp liksom såna här utdöda dialekter eller dialekter som är hittade på något sätt. Ja, jag tycker också att hon är fruktansvärt duktig på när det kommer till dialekter och språk. Hon är trovärdig när hon talar. Skarsgård gjorde också ett fruktansvärt bra jobb som huvudroll. Jo, det håller jag med om. Han har ju en förmåga att vara bra på att spela såna här roller. Han gör det väldigt naturligt. Ja, det håller jag med om. Det känns som inte tvingat. Han är också väldigt trovärdig. Och det är väl det en skådespelare ska göra. Ska få det så trovärdigt som möjligt. Och även William Dafoe tyckte jag gjorde ett bra jobb som Heimir. Heimir. Mm. Han har ju varit med i ett par filmer när han har spelat lite som såna här lite galna roller. Ja, det verkar, han passar verkligen dem.
Jag tror han gillar sådana roller också. När han får agera starkt. Ja, men det var ju kul att se han i The Lighthouse Ja, också. Även Nicole Kidman spelade ju sin roll bra. Och det var ju även kul att liksom i filmen och när det blev lite grann av en plot twist. ja. Det var kort, men det var också kul att se Ralph Ineson komma tillbaks från. Senast vi såg han var ju i The Witch. Och då hade han huvudrollen. Det här var ju en betydligt mindre roll, men så fort han talar det är fantastiskt att höra. William Dafoe hade inte heller så stor roll i den här filmen. Han var ju med ganska bara i början där. Ja, precis, men jag tycker ändå att han gjorde liksom ett inslag i filmen som gjorde det kännbart även fast det var så kort. Jo, jag tänker liksom han är en stor skådespelare, men det är kul att se att de kan göra mindre roller. De får inte lika mycket screen time. Sen så tycker jag att det var ju väldigt många fina öppna landskap i den här filmen. Dels i början där och så sen på Island. När man fick se vildmarken. Ja, när det kom till bildkonst så har de verkligen fångat landskapen otroligt bra. Det är så fruktansvärt vackra scener med landskap. Och sen de här små animationerna när man får se familjeträdet. Också väldigt coolt. Och drömmarna. Drömsekvenser och sånt. Och hur de smälter ihop med verkligheten i filmen. Ja, det är några sådana där övernaturliga element i filmen. De kan ju subjektivt tolkas som Hamlets upplevelser liksom. Sånt man föreställer sig. Jag tänker den här scenen med Valkyrien och med korparna och det här att det är någonting han ser när han är skadad och sådär så att det... Och när han hämtar svärdet. Ja, men Det är precis. oklart om han slogs mot den där eller om det bara är hans sinne som han gjorde det. Medan han stod och stirrade på svärdet. Ja, och den här scenen när de har bränt ner slavernas by där. När han går in i Svantovits tempel där. Att han ser den här prästinnan som redan har dödats för länge sedan. Ja, just det. Som påminner han om hans löften och sådär. Att det kan ju liksom bara vara någonting från hans liksom stridsrus att han ser det där. Det var väl Björk som spelade den häxan? Då? Yes. Yes. Ja. Nej, alla de här drömsekvenserna var otroligt snyggt filmat. Och väldigt snygga effekter. Sen gillar jag också precis som det var i Furiosa att de har delat upp den här filmen i kapitel. Ja, det tycker jag verkligen om. Stiligt det där att skriva med runor. Ja, det tycker jag. Och musiken var också fantastisk. Ja, det var ju väldigt passande med allt ifrån de här trummorna och visst var det lite strupsång i vissa delar. Någon form av det. Jag använder mungiga också. Och det är ett urgammalt instrument som var ganska framstående under vikingatiden. Sen kör de ju också stränginstrument. Vilket låter som nyckelharpa. Men jag har lite svårt att placera det. Det är ett lite modernare instrument. Men alltså det är ju relativt modernare. Men passande. ja, det används mycket i sådana här
vikingafilmer och vikinga-tv-serier och sånt där. För det är så här typiskt nordiskt. Och så fick vi höra lite, var det isländsk sång nästan? Ja, det är fornnordiskt. Alltså. Fornnordiskt. Ja. När de dansade runt lägerelden där först tror jag var. Ja, just den här bärsärkritualen. Det var väldigt häftigt också. Och när de skulle på en av begravningarna där mot slutet. Ja, det var ju också någonting som jag tyckte var intressant. Att man liksom återskapar de här gamla ritualerna. Från vad är det? 800-talet liksom. Det var ju mycket offringar till asagudar och sånt. Främst till Oden. Och just det här med svamparna när de blir galna där också. Det är väl också taget ur någonting som man... Jag vet inte om det är så att det liksom bärsärkar åt svamp och sånt där innan de gick ut i strid. Så blev de ju galen. Jag vet inte om det var sant eller om det var någonting som de har teori på. Tyckte jag läste det någonstans. Jag har för mig att det har motbevisats på något sätt. Men just idén att Olga har den här kunskapen att förgifta vakterna med de här svamparna. Alltså, det, att de hugger ner varandra i hallucinationsruset. Liksom. Det verkar trovärdigt. Jag undrar om det är därifrån de har fått det från. Från den här teorin. Ja, hallucinerar man så är man inte särskilt lätt att kontrollera. Just det här med bärsärkarna, det är väl mer en fråga om det verkligen var praktiskt på slagfältet. Liksom. Jag tänkte ju också att det var ju en del brutala scener i filmen när man fick se en hel del organ. Jo, det var ju brutalt. Men sen så var det ju andra scener där när, vad heter det, LMF hade börjat sin hämndresa där inne liksom, när han hade tagit koll på de första, då fick man ju liksom inte se dem dö, utan man såg ju sen dagen efter när han hade hängt upp dem på väggen i något sorts mönster av något slag. Han hade format dem som en häst, typ. Det var groteskt, men snyggt. Så det är liksom ett snyggt val när de inte vill visa för mycket. Och så sen att nu får man se hur brutalt det är på slutet. Och reaktionen på konungen och hans män. Hur rädd de blir. Och liksom de tar det först liksom som att det här är en ond ande som attackerar dem. Det var väl bara några få gånger som jag kände att jag behövde titta bort lite grann. Speciellt när de använde svärdet mot den här personen som när han var liten liksom, han hade ju huggit bort näsan på. När han liksom sen senare liksom tryckte in svärdet genom näsan. När man fick liksom se och höra ljudeffekterna från det liksom. Var rätt så brutalt. En bra scen. Men den är lite grotesk. Men det visar väl också lite grann att det var väl en väldigt brutal tid när det utspelar sig. Ja, där de starka överlever. Det var som resan de gjorde mot Island. De skulle åka med trälar. Och typ jättemånga av trälarna dog ju. Under resan.
Och det är hemskt att se när de bara ligger och flyter i vattnet. Jo, det var väl också en liten animerad scen någonstans i slutet, men där de hade nästan börjat komma fram. Vart då tänkte du? Jag kanske minns fel, men det känns som att det kanske var typ någon av de här drömscenerna som han fick när de reste till Island. Jo, han drömde det när han låg i knät på den ungerska tjejen. Det är nog det jag tänker på. Och sen efter det tänkte jag, för då ligger det en massa lik i vattnet där de ska gå till stranden där. Och då var ju en massa trälar. Det var ju liksom en annan grej jag tänkte på. Det här spelet som de höll på med. Något som är påminner om något cricket av något lag. Ja, det blev ju liksom lite så här Battle Royale-känsla på det hela när det var bara en som överlevde i slutet. Ja, det är ju ett riktigt spel det här. Knattlejker som är tydligen spelas det på Island. Men ja, filmen tar sina friheter om man säger så. Ja, det känns som så. Jag har svårt att tro att de slår en med klubborna. Nästan ett gladiatorspel mer än ett bollspel. Jag gillar ju slutfighten där. Tycker jag var otroligt snyggt. Det är mer som att du kollar på silhuetterna när de slåss. Ja, det blir ju så med det här starka ljuset från vulkanen där. Det tycker jag var väldigt effektfullt. Ja, det är mörkt runt omkring men det är sånt ljus från lavan så att de blir bara silhuetter. Det blir ju liksom lite bättre filmat. Man har ju sett vissa filmer när de filmar slagsmålscener i mörker. Och när man liksom inte ser så mycket av själva slagsmålet eller när de skjuter mot varandra. Så här så var det väldigt filmat bra. Man fick se det på det här sättet. Och det var väldigt bra ljussatt. Även liksom på kvällsscenen när han gick runt och tog livet ur folk. Man såg och hörde väldigt mycket. Och så innan slutscenen där då, när han tar farväl till sin mor och broder. Och så går han in i den svarta röken. Det är också väldigt snyggt hur han bara liksom försvinner i allting. Och sen in kommer han till där lavan är då. Helvetet. Väldigt cool övergång mellan scenerna. Ja, det de säger det är Hells portar, alltså det är ju en del av en sån här gammal folktro att just den där vulkanen är liksom öppningen till helvetet enligt i alla fall de kristna islänningarna. Ja, det skulle man kunna tro. Finns det någonting som skulle kunna gjorts bättre? Sättet som Thorin dör på var lite... Jag hade förväntat mig mer. Han skulle ha blivit mer förödmjukad av... Ja, vad heter han? Huvudkaraktären. Amleth. Men sättet han dog på kändes liksom som lite... Nej. Ja, han byggs ju upp som en väldigt dryg och bortskämd typ. Ja, väldigt arrogant. Man ville liksom se att han ska skämmas ut liksom inför resten av hans familj och så. Ja, enligt all logik så är han ju en ovärdig arvinge liksom. Men förutom det så är jag rätt nöjd med filmen. Det är som inget som jag tycker annat som man kan göras bättre. Den är väldigt poetisk som du sa, Johannes. Nej, men jag håller med.
Det ska ju vara om vi har några övriga tankar. Ja, jag ska väl säga det att det här är ju förlagan till Shakespeares Hamlet. En gammal nordisk saga från Jutland. Det spekuleras att den är äldre än så och faktiskt kommer från Island. Men det är inget som har bevisats konkret. Jag skulle hemskt gärna vilja se en fortsättning på filmen och få se hans barn växa upp och skapa ett rike. Ja, det är lite profetier det där. Ja. Så det hade varit kul att se. Så att det kommer liksom mer svårigheter fast från deras synvinkel då. Ja, det är ju en film som är gjord i stilen av de här gamla sagorna. Och det gör ju att den speglar det gamla synsättet att man kan inte undfly sitt öde. Och att var man har ett ansvar för att skipa rättvisa. Och det var ju någonting som också bidrog till det rättslösa kaoset som plågade Island tills den norska kungen tog över. Det är något som är ganska typiskt för både, ja vad ska man säga, den typen av kultur och klansamhälle och så här, att man kan bara lita på sin egen inre krets. För att det finns ingen större enhet som kan liksom fixa en oförrätt. Sen tänkte jag på den här scenen då Hamlet får tag på svärdet, Draugr. Att det är en scen som är väldigt lik den i Conan Barbaren med Arnold Schwarzenegger. Ja, jag tänkte också på det. Undrar om de tog inspiration därifrån. Fullt möjligt. För det var ju också en sån där mound som han gick ner i. En kungagrav. Ja, men då jag tror Conan, han ramlar väl ner i graven. Snarare än att han söker upp den specifikt. Har vi sett Conan-filmen här? Nej, men jag har föreslagit att vi kan göra det någon gång. För det vore nice. Ja, det är väl en av de Arnold Schwarzenegger-filmer som jag inte har sett. Jag vet inte om det var... Visst var det en eller två filmer som han var med i som den rollen? Han är också med i Red Sonja tror jag. Ja, i en biroll, ja. Och där spelar han också Conan har jag för mig. Så, 2,5. Han fick väl den rollen med tanke på att han var väl en av de få personerna som hade den fysiken för att liksom kunna passa som roll och hur den karaktären ser ut. Och som var väldigt populär under den tiden. Så det var, ja men vi kör med han för han är ju rising star om man säger så. När det kom till action. Ja, det var väl också en del av Hollywoods utveckling hur en actionstjärna ska se ut. För liksom om man tittar på äldre filmer då var ju folk mycket tunnare. Även om de skulle vara liksom den muskulösa hjälten. De hade en helt annan liksom kroppshydda. Men sen så blev det liksom med kring Indiana Jones-filmerna och den typen av filmer så blev det liksom vanligare att den här muskulösa hjälten skulle vara biffigare och biffigare och biffigare och då när man ska ha en barbar liksom, då måste man ju ta den största killen man kan hitta. Och då var ju Arnold där. Jag tänkte, ja men klart vi kör med honom, han är störst. Ja, det gör inte så mycket att han knappt kan prata engelska liksom. Det tillför bara. Det gör karaktären bara bättre. Ja men vi får väl se hur vi gör nästa gång när vad det blir för film.
Ja, det blir ju sista för den här terminen. Och då har jag ju tänkt att vi ska försöka klämma in Dune Part 2 då. Sen efter det då kör vi väl mera in på sommaren då för egen del. Och då kan vi hitta på lite hur som helst. Jo, precis. Och även om ni som lyssnar har några förslag på filmer så kan ni alltid skriva en kommentar nere i kommentarsfältet på YouTube. Eller så gör ni inte det. Eller inte. Om ni gillar det ni har hört på så gilla gärna videon och prenumerera gärna på Studierex. Ni hjälper både oss och andra projekt som läggs upp där. Ja. Ge oss gärna kritik också. Ja, Det det får också. vara hur illa som helst. Annars så får jag önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Tackar för mig.